Favoritfår eller vad? Hej! Vad söt du. Men jag tror han gillar henne bara för att du... Jag tror han vill ha mat. Han är jättesöt. Kom! Kom! Vad söt du är. Nu klappar jag dig. Nu viftar du på svansen. Men du... Nej, det gjorde jag inte. När du trycker upp så här, då trycker du ögonen så kan du inte kan andas. Kaka, låt gubben. Han verkar inte bry sig. Filmar du? Ja. Var är du? Kom! Hallå, vart är du på väg? Han vet inte riktigt vad. Kom! Hallå! Favo! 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 Nej, skit i röna. Sötis! Ja, du är jättegullig. Hej då!